Unicef, kom. Unicef, kom. Ska ni ha hamburgare eller grillat? Tja! Fin grej. Ja, fin botten. Så där ska man ha. Jaså, det tycker ja, du? Ja, visst. Den är jättefin. Oh, jättefin. Den är till salu. Är det? Ja, visst. Aha. Jag ska på en utlandsresa. Så här, jag ska sälja den. Aha, hur mycket ska du ha då? Ja, snabb affär skulle man väl kunna tänka sig. Halva priset, 200 000. Halva priset, 200, 100, 90 000 var. Här finns det massor med slantar. 90 000, det är 90 räknade. 90 000, det är... Ja, det är ju lagom. Du ska utomlands och behöver pengar. Har du våfflan? Ja.